Bra. Hej allesammans och välkomna till Adda och vårt framtidsseminarium där vi diskuterar aktuella viktiga ämnen inom området för strategisk försörjning. Idag så ligger vårt fokus på välfärdsbrottsligheten och hur vi kan sätta stopp för den. Vad är det som krävs av oss som jobbar med offentliga affärer specifikt? Vi som upphandlar ifrån det privata näringslivet, men också våra leverantörer som levererar viktiga tjänster och funktioner till oss för att vi ska klara våra välfärdsuppdrag. Det här är en jätteangelägen fråga för många. Det ser vi inte minst på det höga deltagarantalet här idag. Så jag hoppas att ni upplever den här timmen som vi ska ägna åt det här ämnet tillsammans som värdefull. För det är ju så att vi som jobbar inom den svenska välfärden är helt beroende av ett välfungerande samarbete med näringslivet. Och ett samarbete som vi alla vill ska bygga på en sund konkurrens, schyssta och rättvisa villkor, men också utav stabila leveranser ifrån seriösa aktörer ifrån näringslivet. För det är inte alltid så det förhåller sig inte alltid så på det, utan den organiserade brottsligheten, den söker sig in i våra välfärdssystem på olika sätt och den kostar samhället miljarder varje år. Och ibland så kommer man åt de här medlen genom den offentliga upphandlingen, genom att utge sig för att vara en seriös aktör. Och många gånger så sker det här utan att det upptäcks. Och det tjänas enorma pengar inom den brottsliga verksamheten på just välfärdsbrott. Jag vet att vår rikspolischef var ute på en konferens, Folk och Försvar, nyligen i januari och pratade om att det uppgår till större summor än vad hela narkotikabrottsligheten i Sverige omsätter. Han nämnde siffror som 20 miljarder. Jag vet inte hur verifierade de siffrorna är, men det rör sig om stora pengar. Och många gånger, som sagt var, så söker man sig in i välfärdssystemen via den offentliga upphandlingen och utan att upptäckas. Det finns väldigt många olika skäl till varför det är på det viset och varför vi inte riktigt lyckas komma åt brottsligheten som sker via de här företagen. Och det ska vi fördjupa oss i idag. För vad är det som krävs av oss för att vi ska sätta stopp för oseriösa företag och brottslig verksamhet? Vi som arbetar med offentlig upphandling, vilka verktyg har vi till hands? Vilka signaler ska vi vara vaksamma på och hur ska vi prioritera i vår verksamhet som vi bedriver varje dag med den eventuellt bristande kompetens vi har? Hur ska vi lära oss mer om detta? Det har vi en eminent panel som ska hjälpa oss att reda ut idag. Som vanligt så har vi kallat in experter på det här ämnet. Till att börja med så har vi Sara Persson från Ekobrottsmyndigheten. Välkommen hit Sara, du är brottsförebyggande specialist på Ekobrottsmyndigheten. Tack, roligt att vara här. Och så har vi Kristina Kiernan från Sveriges Kommuner och Regioner. Du är samordnare inom området för välfärdsbrottslighet, otillåten påverkan och våldsbejakande extremism inom SKR. Välkommen du också. Stort tack. Och så har vi Sabina Joyo som är näringspolitisk chef på Vårdföretagarna, branschorganisationen Vårdföretagarna. Välkommen Sabina. Stort tack och god morgon. God morgon. Och så till slut Åsa Edman som är chefsjurist och min kollega här på Adda. Välkommen Åsa du också. Tack så mycket och god morgon allihopa. Och jag själv, jag heter Eva-Lotta Löfstedt Lundell. Jag är VD på Adda och jag ska försöka leda det här samtalet under den här timmen. Upplägget blir så här. Vi kommer att få lyssna till dig Sara som ska berätta lite mer om det här ämnet och ge oss en inblick i hur den här välfärdsbrottsligheten kan ta sig uttryck och vad vi ska vara vaksamma på.
Och därefter lyssnar vi lite mer till Kristina som ska berätta om sitt uppdrag på SKR bland annat och ge sina reflektioner på ämnet. Och därefter Sabina och Åsa som också får presentera hur man jobbar med de här frågorna och vad man ser att vi behöver göra för att komma till rätta med de här utmaningarna. Jag har massor med frågor. Ni har säkert massor med frågor som sitter och lyssnar. Det finns en Q&A-funktion i det här mötet, en frågor- och svarfunktion. Ställ frågor om ni vill att vi ska lyfta upp något specifikt. Min kollega Lina Lidell sitter och tar emot de här frågorna och vi ska försöka lyfta in dem under samtalets gång. Men vi startar med dig, Sara. Välkommen igen och du ska ge oss en liten snabbstart i ämnet här under den första kvarten. Vilka skepnader tar sig egentligen den här brottsligheten? Vad ska vi vara vaksamma på? Inom vilka områden finns de stora riskerna? Det ska bli otroligt spännande att lyssna till dig, så varsågod. Tack så mycket. Jag är jätteglad att få vara här och prata med er som jobbar med upphandling. Därför att det är någonting som vi ser är ett väldigt, väldigt viktigt verktyg för att motverka ekonomisk brottslighet och välfärdsbrott. Jag har valt att kalla den här, vilka ska få förtroendet att hantera våra offentliga medel för att ta hand om våra mest utsatta grupper i samhället. Sen upphandlar vi ju också andra saker, men jag tycker att här har vi verkligen något särskilt att ställa oss en fråga. Vilka ska få det här stora, stora förtroendet? Vi kan byta bild. Och jag vill bara kort presentera mig och min myndighet. Jag kommer jobba på Ekobrottsmyndigheten där jag jobbar med brottsförebyggande frågor. Ekobrottsmyndigheten är en specialistmyndighet för att motverka ekonomisk brottslighet där företag används som brottsverktyg. Så när vi pratar om välfärdsbrott så pratar vi inte om de här enskilda bidragen som går till enskilda personer, utan det är just det som företag använder, hur företag använder våra system för att begå brott, ekonomisk brottslighet. Och vi är en unik myndighet på det sättet att vi är en brottsutredande myndighet, vi är en åklagarmyndighet, men vi har också, så vi utreder och lagför brott, men vi har också det här brottsförebyggande uppdraget och sen har vi också en egen underrättelseverksamhet och egna polisanställda, ungefär hälften av våra anställda är poliser som får utföra polisiära uppgifter. Vi kan byta igen. Och det här ger oss unik kunskap om just brott. Att vi har hela den här kedjan. Och vi, som jag sa, så jobbar vi med företag som brottsverktyg. Och vi, nu gick vi bakåt, vi kan gå tillbaka framåt. Tack. Lagga lite. Varför man behöver. Nu är vi tillbaka här. Kan vi gå framåt? Varför där? Precis där vill jag vara. Varför behöver man företag för att begå brott? Ja, men rent krasst så behöver man företag för att kunna få komma in i skattesystemet, registrera sig för F-skatt, ansluta sig till momsen, och för att få vara en del i en offentlig upphandling krävs det ju att man har ett företag. Det kan vara en enskild firma eller ett aktiebolag, det kan vara en stiftelse eller en förening. Men det krävs att man har en registrerad näringsverksamhet som gör att man kan få göra affärer med det offentliga och komma in i vissa system som momsen, men också för att få vissa tillstånd att bedriva särskild verksamhet. Och det här är också väldigt praktiskt om man vill främja sig från brotten. Man kan sätta in målvakter i styrelsen som då ser ut att vara de som företräder verksamheten. När det egentligen är personer som kanske har en kriminell belastning som bedriver verksamheten och som inte skulle få göra de här affärerna eller skulle kunna få de här tillstånden om de var synliga. Och det gör också att det blir svårare att utreda de här brotten. Och det här ser vi sker i allt större utsträckning. Att man använder just målvakter eller bulvaner. Och det här ställer ju särskilda krav på när man gör upphandlingar med de här företagen. Och det är ganska låg upptäcktsrisk att avslöjas för en sån här brottslighet. Och att ha företag gör ju också att man kan skapa en legal fasad. Man kan ge förklaringar till varför man har råd att köpa vissa saker, varför man har vissa tillgångar. Man kanske egentligen försörjer sig på kriminella aktiviteter. Det ser ut som att man tjänar pengar på det här företaget.
Speciellt när vi inte gör speciellt bra kontroller vid myndigheter eller andra som kontrollerar företag. Samman med till exempel upphandlingar som vi pratar om här idag. Vi pratar om alibikontroller. Man gör ytliga kontroller för att checka av att man har kontrollerat. Och sen så är det här också, använder man företag kan man kvalificera sig för andra förmåner i samhället. Förutom att få göra affärer med det offentliga och bedriva offentlig verksamhet. I förlängningen kan man få sjukpenningsgrundande inkomster. Man kan få pension, kvalificera sig för A-kassa. Genom att man gör... Man får skenanställningar till exempel i företag som man inte jobbar i. Det är en pappersanställning när man registrerar de här uppgifterna. Och sen så ser vi också att allt mer penningtvätt sker i företag. Tidigare så kanske det var mycket på privatpersoners konton. Men där är man ganska bra på att upptäcka penningtvätt. Våra konton ser oftast ganska likadana ut. Vi får en lön i början av månaden, betalar räkningar. Sen kanske det finns lite pengar kvar, köpa mat, kläder, de här kanske något biobesök. Det tickar ner mot noll. Vi kanske får en swish för lunchen. Men när det gäller företag så sker det stora in- och utbetalningar. Oregelbundna inbetalningar, oregelbundna utbetalningar. På företagets konto och bankerna är ganska dåliga på att upptäcka det här i dagsläget. Vi kan byta bild. Och vi ser just nu att företag, som jag sa, man använder företag i allt större utsträckning för att begå brott. Det blir mer avancerade upplägg och det är inte alltid så att det är den enskilda brottsutövaren som kommer på de här uppläggen, utan vi pratar om crime as business. Man säljer brottsupplägg, avancerade brottsupplägg som någon kommer på och sen säljer till de som utför det sen. Ju bättre vi blir på att göra kontroller, desto mer ser vi att man använder möjliggörare, insiders, personer som är inne i organisationer eller sitter på strategiska positioner i samhället och gör det möjligt att begå de här brotten. Också korruption, infiltration, mutor blir allt vanligare. Vi ser också att välfärdsbrott blir allt mer attraktivt. Vi, den offentliga sektorn, vi är ganska bra på att betala räkningar i tid. Vi går sällan i konkurs. Det är väldigt stora summor. Och vi är inte alltid jättebra på att upptäcka när vi blir överfakturerade. När vi blir utsatta för brott. Så vi ser att det är en bransch som man faktiskt utnyttjar allt mer. Och man är verksam i flera branscher. Tidigare kanske man var verksam inom just städ. Men nu ser vi att man jobbar gränsöverskridande. Man har brottsupplägg som bygger på att man kan utnyttja systemen genom att vara verksam i flera branscher. Också fler branscher som blir infiltrerade eller brottsutsatta. Vi ser också att man använder identiteter. Falska identiteter, när man skapar falska personer som till och med kan stå för företag. Men också att man använder personer från andra länder som kommer hit, skaffar sig samordningsnummer, bankkonto och ibland frontar företag och sen åker tillbaka till, ofta ser vi mycket forna öststater just nu. Och det här gör ju att det är väldigt svårt att ställa någon till ansvar för brott. Den internationaliseringen av brottsligheten blir allt mer gränsöverskridande. Man flyttar pengar över gränser. Man använder företag i andra länder för att flytta ut pengar och göra det svårare att identifiera att brotten begås. Mycket utländsk arbetskraft använder man också. En stor del i den ekonomiska brottsligheten och välfärdsbrott handlar om arbetslivskriminalitet. När man använder personer som kommer från andra länder och arbetar. Jag hoppar det, för jag tror att det är den som är mest intressant för er som jobbar med upphandling. Vi kan byta bild. Och konsekvensen av det här, det är ju det som är i mitten som vi oftast pratar om. Minskade skatteintäkter i och med att man har oredovisade inkomster och man betalar inte skatt som man ska. Felaktiga utbetalningar. Här ser vi också att man plockar ut pengar från momssystemet. Man får, som vi pratade om tidigare, trots att man inte har jobbat så får man möjlighet att utnyttja socialförsäkringssystemet på ett sätt som bygger på arbetsinkomster. Men sen har vi de här bubblorna till höger och vänster som man kanske inte pratar om lika mycket. Den här minskade tilliten. När det faktiskt är så att folk utnyttjar systemet på ett allvarligt sätt.
så litar man inte på att vi gör de här kontrollerna. Man litar inte på att vi skyddar våra pengar eller våra medborgare. Och sen så ser vi ju det som finns till vänster här. Bristande kvalitet. De här som begår ekonomisk brottslighet i de här företagen, de här välfärdsbrotten, de är inte alls intresserade av de marginaler som finns om man bedriver verksamhet på rätt sätt. Och det här är riskfyllda arbetsmiljö för de som jobbar i de här verksamheterna också. Och de företag som faktiskt följer reglerna drabbas av osund konkurrens. Vi kan ta nästa bild. Och de kan inte vara verksamma. Och vi behöver hjälpas åt. Det är väldigt få av de här brotten som faktiskt leder till åtal. Det är väldigt stora mörkertal. Vi upptäcker inte de här brotten. Om man jämför med till exempel en misshandel eller ett inbrott i hemmet, så anmäler vi ofta det när vi blir utsatta för det. Vi upptäcker det nästan alltid och vi anmäler det. Men just när det gäller välfärdsbrott så bygger det här helt på att vi har kontrollsystem som fungerar. Och sen som ni ser, 17% av alla brott som anmäldes till EBM 2021 ledde till åtal. Och sen brukar det vara över 90% av dem som sen ledde till en fällande dom. Men det är ändå 17% av de brotten. Och det här visar att vi behöver hjälpas åt och hindra de här brotten för att vara möjliga att begå. Vi kan byta bild. Och det här hänger ju ihop, jag tänker bara kort säga det. Vi har ekonomisk brottslighet som jag jobbar med. Jag har varit inne på arbetslivskriminalitet, felaktiga utbetalningar. Och vi har också välfärdsbrott som ju också kan vara mycket vidare än just den ekonomiska brottsligheten. Men vi ser att alla de här har förgreningar, eller snarare organiserad brottslighet har förgreningar inne i allt det här. Och det är det vi behöver jobba mot, den allvarliga organiserade brottsligheten som faktiskt är inne i våra system. Vi kan byta bild. Och det här är man inom en mängd branscher. Och det blir väldigt, väldigt allvarliga konsekvenser när man just pratar om, som vi pratar om idag, välfärdsbrott. När det är kriminella personer eller personer med ett annan agenda än att bedriva bra verksamhet som bedriver de här verksamheterna. Vi har förskoleverksamheter där man skickar pengar. Alltså 20% av förskolans intäkter till religiös extremism. Vi har familjehem där förutom grov ekonomisk brottslighet förekommer att man rekryterar barn in i kriminalitet. Vi har också läkare som förutom den ekonomiska brottsligheten då har utfärdat falska coronaintyg och bidragit i värsta fall till en ökad smittspridning i samhället. Och det här gör ju att just när det gäller välfärdsbrott så är upphandlingsverktyget särskilt, särskilt viktigt. Vi kan byta bild. För det drabbar inte bara samhällets ekonomi utan det drabbar ibland väldigt utsatta grupper i samhället och får allvarliga konsekvenser. Och ni som jobbar med upphandling, vissa av er gör säkert väldigt bra kontroller, men gör lite mer ytliga kontroller. Och det ser vi att de grova brottslingarna, de avancerade uppläggen, där har man lärt sig att ha fina fasader. Man är registrerad för F-skatt, man är registrerad för moms, man är registrerad för arbetsgivaravgifter. Och man har inga restföringar på skattekonton eller hos kronofogden. I alla fall inte i början. Ofta kommer det när man ska konkursa bolaget, vilket man gör i slutet för att kunna göra den där extra vinsten, sluta betala räkningar och kanske få ut på lönegarantin. Men det behövs fördjupade kontroller för att upptäcka den här typen av brottslighet. Vi kan byta bild. Och som vi ser, till och med att man ibland byter namn när man tar över en verksamhet. Här har vi ett exempel från Skåne där de nya företrädarna bytte namn till samma namn som de förra företrädarna. Så det krävs djupa kontroller och tänka efter. Vi kan byta bild. Hela kedjan, att man bygger in det här. Initial kontroll, såklart i början. När man utformar förfrågningsunderlaget, att man bygger in möjligheter till kontroller. Men sen initiala kontroller, riskbaserade kontroller och sen kontroller under tiden man har ett avtal. Vi kan byta bild. Och det är vår erfarenhet att man är ganska bra på att göra kontroller inför en upphandling, när man gör upphandlingen, men sen inte löpande. Och vi tror också, eller vi ser att man behöver jobba riskbaserat. Kontroller är dyrt, tidsödande. Och rikta in sig på just de här riskbranscherna, vi kan byta bild, där vi ser att man behöver jobba extra noga. Men det här finns i alla branscher.
Den ser olika ut. Ibland är det arbetskraften som är den resursen man använder för att begå brott, välfärdsbrott. Men i andra fall är det kvaliteten och så vidare. Men alla, det förekommer tyvärr i alla branscher. Jag önskar jag kunde säga, ni som jobbar med upphandling av det här, pennor, det är grönt, men så är det inte. Men den ser olika ut, vi kan byta bild. Och man behöver vara uppdaterad på, vad är det för risker just i den här verksamheten? Och där ser vi att det är jätteviktigt att vi samarbetar. Här har vi ett exempel på när man överfakturerade Stockholms stad 30 miljoner i ett tunnelrenoveringsprojekt. Det blev en del direkta effekter, en del fängelse, 2 års fängelse, näringsförbud, lite företagsbot. Men om man tittar på de indirekta effekterna av att det skedde den här brottsutredningen. Våra brottsutredningar, de är långsamma och de är dyra. Så kan man göra antingen att man stoppar personer från att få tillträde till systemen, eller när det kommer en dom, när vi har en utredning, se till att det blir de här ringarna på vattnet. Här kunde man skriva ner slutfakturan med väldigt stora summor och också häva ingådda avtal med de här entreprenörerna i andra fall. Vi kan byta bild. Så att man tittar på domar, hur kan vi agera? Och det här är ju lite deprimerande när jag säger att det är avancerat, det är grovt, det är grov organiserad brottslighet inne i de här systemen och att det är svårt att upptäcka, det är resurskrävande. Men jag tycker att det är väldigt positivt för att begå välfärdsbrott, för att komma in i systemen, så man måste använda system som vi äger. Det är våra system man använder och genom att vi gör kontroller för att man inte ska komma in i de här systemen. Genom att vi förfogar över de här systemen så kan vi också, om vi gör de här kontrollerna på rätt sätt, faktiskt stänga dem ute. Eller i alla fall, i sämsta fall, göra det väldigt, väldigt jobbigt och svårt att begå brott i de här systemen. Och upphandling är ett jätteviktigt verktyg i det här. Det är väldigt många som vill göra affärer med det offentliga. Och som jag pratade om slutligen, man behöver en kontrollkultur som genomsyrar hela organisationen. Att man redan innan man gör en upphandling, när man tar fram förfrågningsunderlag, tänker hur ska vi fråga för att kunna stoppa just välfärdsbrott eller ekonomisk eller annan brottslighet i den här verksamheten, just vad som gäller här. Så jag tror det var sista bilden, va? Ja, jag glömde ju säga att vi har en vägledning. Nu har jag pratat om arbetslivskriminalitet. Vi har tagit fram en vägledning just hur man kan förebygga det här i samband med upphandling. Den är fantastisk. Den ger också bra verktyg för, även om det inte just arbetslivskriminalitet, en del ingångar. Och sen har vi också en fantastisk checklista som man kan använda som ligger på vår hemsida, ekobrottsmyndigheten.se. Och sen uppmanar vi såklart alla, jag tror att det är sista bilden, nästa bild faktiskt, att tipsa. Vi har ju en fantastisk underrättelsetjänst som gärna tar emot tips. Om ni ser något som ni tänker kanske kan vara brott, då tipsar ni dem. Och anmäla. Det är ju så bra. Ni behöver ju inte vara säkra på att det har begåtts brott. Vi är ju en myndighet här. Vi har polismyndigheten också. Vi har flera myndigheter som kan utreda brott och experter på det. Om man kan anmäla så kan vi avgöra om det är brott eller inte. Och inte tänka att det behöver vara en jättehög tröskel. Utan tror man att det kan vara brott så kan man anmäla. Tack. Tack så jättemycket, Sara. Man får ju lite ont i magen. Eller ganska mycket ont i magen när man tar del av det du berättar och beskriver. Men det finns ju, det som ändå ger en energi är ju att det finns ju stora möjligheter att faktiskt, precis som du säger, vi äger den här frågan i väldigt stor utsträckning själva, vi som sitter och ansvarar för de här systemen. Så att det är ett arbete som måste göras och vi måste samarbeta. Det känns ändå positivt i det avseendet. Så tack så mycket. Vi återkommer till dig så småningom. Men nu vill jag släppa in dig, Kristina Kirinan från SKR. Om du kan berätta lite grann. Du har varit på SKR i snart ett år. Och det här är ju viktiga, angelägna frågor utifrån ett demokratiperspektiv och utifrån ett ekonomiskt perspektiv och på många olika sätt. Vad är ditt uppdrag och vad har du för kommentarer i övrigt? Ja, tack så jättemycket. Jag sitter lite och ler här, inte för att det är så roligt område utan mer för att det blir ännu mer deprimerande när jag ska prata. Det är liksom den ena värre än den andra.
Men jag är i korthet då är samordnare för arbete mot välfärdsbrottslighet på SKR. Och det innebär ju inte att det är bara jag som jobbar med de här frågorna, utan mitt uppdrag är ju att försöka göra den här frågan bättre känd och att man skaffar en förståelse för hur man ska jobba med den här problematiken. Och det gör jag ju då tillsammans med alla experter på SKR som är ansvariga för respektive område, där jag lite är som gubben i lådan som dyker upp och pratar om att här hos er då har vi sett att välfärdsbrottsligheten ser ut så här, och har ni tänkt på de här frågorna och kan vi uppdatera era metodstöd och så vidare. Och det är ju ett ganska långsiktigt arbete, och det måste man vara medveten om, att det är ju liksom inte som man, här knäpper vi inte med fingrarna och sen tar vi liksom löst de här problemen. Jag har sedan jag började i april ägnat egentligen all min tid åt att fördjupa lägesbilderna för hur ser egentligen välfärdsbrottsligheten ut i kommuner och regioner. Hur uppfattar man den, hur jobbar man och så vidare, vad vet man? Och jag har också frågat en hel del och pratat en hel del om vad för slags stöd behövs. Vad är det man behöver för någonting för att kunna jobba med de här frågorna? Eller i vissa fall vilja jobba med de här frågorna. Och jag kan inte alls säga att vi har en total lägesbild. Det är ju väldigt olika i kommuner och regioner. Men vi ser ju de stora dragen. Och även allt det som Sara var inne på. Det är ju också jättestora frågor för kommuner. Att prata om och titta på hur man gör sina upphandlingar. Ett stort uppdrag som jag har och som jag försöker göra så gott det går, så att säga, det är ju att faktiskt vara en röst för kommuner och regioner. Det har skett ganska mycket i myndighetsvärlden kopplat till välfärdsbrottslighet de senaste, ja, egentligen väldigt många åren om jag ska vara ärlig, men i alla fall de senaste 5 har det väl varit en extra aktivitet här. Och det har ju liksom inte varit, kommunerna har liksom inte varit delaktiga i det. Det är lite svårt att bjuda in 290 kommuner i ett samverkansforum eller i en utredning eller vad det nu är man har genomfört för arbete. Så att det är också en stor del av mitt uppdrag att se till att det finns någon man faktiskt kan prata med och som kan liksom användas som tratt för att komma åt kommuner och regioner och sprida information men också hämta information. För våran problembild blir inte alltid beskriven så som man har tydliggjort av myndigheternas olika problembilder och också utifrån de myndigheternas olika syfte. Så det är lite mitt uppdrag. Det är att som då gubben i lådan dyka upp både här och där och prata om de här frågorna och tala om hur vi ser på det här och också berätta att vi faktiskt jobbar med de här frågorna. Och då gäller det också hela tiden, det är som att man, jag är lite som en stor brasklapp brukar jag tänka ibland, men alltså det är 1,5 miljon människor som jobbar i regioner och kommuner. Det är 290 kommuner som gör helt som de själva vill och 21 stycken regioner. Det tar tid att nå ut med information, det tar också tid att hämta in information. Men det är inte samma sak som att det inte händer någonting. Och det är ju jätteviktigt. Vi ägnar oss jättemycket nu åt att sprida goda exempel. Och för övrigt så sprider vi också om vi kan de inte så goda exemplen. För det är nästan ännu viktigare att man kommer åt dem snabbt som 17. Och ger forum för att dela erfarenheter och prata om det helt enkelt. Så att det ska bli lättare för dem som arbetar och underlättar. Vi ska komma framåt i det här. Och sen driver vi såklart också, försöker driva i alla fall lagstiftningsfrågor. För det finns typ av stycken här som vi ska behöva komma åt. Mm. Så det är väl i korthet mitt uppdrag. Mm. Mm. Ja, men skulle du vilja nämna någonting om den problembild som du säger är viktigt att du har i uppdrag att lyfta fram också till i olika sammanhang? Vad är de stora problemen för kommunerna och regionerna kopplat till detta? Alltså, dels är det ju en kunskapsfråga. Mm. Och det har att göra med att det är inte en verksamhet. Nu pratar vi upphandlingar och de ser väldigt olika ut som Sara har varit inne på för olika verksamhetsgrenar och så vidare. Men det är ändå, man kan förstå principen med att man måste vara mer uppmärksam i upphandlingar. Men vi pratar ju om att det finns, i kommuner kan vi se att det finns välfärdsbrottslighet i alla verksamhetsgrenar där det finns möjlighet att tillskansa sig medel. Och då är det en mängd olika verksamheter som alla har lite egna specialutmaningar. Och det är en stor utmaning. Att man behöver dels ha kompetens om det här. Men sen behöver man också hitta sätten. Verksamhet för verksamhet. Hur ska vi jobba med det här? Vad är det som är våra stora risker? Hur ser liksom sårbarheten ut hos oss? Och då krävs det ju. Det är lite det som är problemet med att vara samordnare. Det skulle ju krävas att ha ett nätverk för varje olika område här. Och då ska jag också. Ska vi vara överens, jag och den personen som har hand om utvecklingen för det området, om att det är viktigt att det här kommer med i de här
i olika utvecklingsnätverken. Nu är det här positivt i stora delar för att väldigt, väldigt många vill jobba med det här. Man ser ju att det här förstör verksamheten och som vi har varit inne på snedvrider konkurrensen. Det är ett jätteproblem. Mm. Och för kommuner och regioner, alltså de här bubblorna Sara hade upp, jag tycker att de är så viktiga. Det, ekonomin är i mitten. Men för oss egentligen, frågan om kvalitet borde vara enorm så att vi vet att de här välfärdstjänsterna vi levererar är kvalitetssäkrade. Och att vi har kvar tilliten för vårt välfärdssystem. Mm. Det är därför vi pratar om välfärdsbrottslighet som demokratihotande. Vi ser ju att det påverkar människors tillit till välfärdssystemet såklart. Mm. Jättetack. Och vi fortsätter, vi kommer tillbaka till dig också Kristina. Men jag vill lämna ordet till dig Sabina som representerar Vårdföretagarna, en branschorganisation inom, du får berätta själv vad ni representerar, men inom vårdområdet uppenbarligen, som ju är en bransch som också Sara lyfter fram som ett riskområde. Och jobbar ni med de här frågorna inom er verksamhet och vad möter du för frågor hos dina medlemmar? För jag tänker att ni också i viss mån, ni är ju drabbade fast på ett annat sätt när ni representerar de här seriösa bolagen. Mm. Nej, men det stämmer. Jag är ju då näringslivschef på Vårdföretagarna som du säger, och vi är både en arbetsgivare och branschorganisation för vård- och omsorgsgivare som jobbar på uppdrag då av kommuner och regioner och befinner sig i de här upphandlingssituationerna som har beskrivits här idag. Våra medlemmar finns över hela landet och är verksamma inom både vården och omsorgen. Och det är klart att både, jag vill understryka det från början, att brott, fusk och osund konkurrens har ju ingen plats i välfärden, och det är ett stort problem på väldigt många plan. Och precis som du säger Eva-Lotta, så är det ju för Vårdföretagarnas medlemsföretag ett rejält hot. Det blir väldigt svårt för seriösa aktörer att klara sig i konkurrensen när den sker på ojämlika villkor. Och det innebär ju också att den här välfärdsbrottsligheten ändå underminerar då hela branschens förtroende och den tillit som bland annat Kristina nämnde här innan. Sen vill jag ändå understryka när nu både Kristina och Sara har sagt att det blir så negativt och pessimistiskt i de beskrivningar som har gjorts här idag, att de absolut allra flesta företagen är ju seriösa. De finns i de här branscherna därför att de har en idé de vill förverkliga, därför att de har ett bidrag att ge till vår välfärd genom andra sätt att utföra den här vården och omsorgen många gånger än vad kommuner och regioner gör på egen hand. Det bidrar också till fler arbetsplatser för vården och omsorgens medarbetare och även nya sätt att utföra den här omsorgen och vården på då. Vi tycker väl att en svårighet i den här typen av brottslighet är att det faktiskt idag inte kanske är tillräckligt prioriterat av polisen. Och det är kanske svårt att göra anspråk på den uppmärksamheten just nu i den situation som vi i Sverige befinner oss i, med den belastning från till exempel gängrelaterad kriminalitet som vi ser i Sverige just nu. Men i längden så är det ganska farligt att inte välfärdsbrottsligheten prioriteras högre, eftersom den då hotar den här legitimiteten för vår gemensamma välfärd. Och vad kan då Vårdföretagarna som organisation och företrädare för de här seriösa företagen, och jag vill också påminna om att alla våra medlemsföretag också har kollektivavtal. Vi är ju som sagt en arbetsgivarorganisation också. Det vi gör är att vi försöker jobba väldigt hårt ur vårt perspektiv för att hålla den här branschen hel och ren, om jag uttrycker mig lite slarvigt. Vi har till exempel branschens mest utvecklade uppförandekod, där vi har satt upp väldigt höga krav på vilka som får bli medlemmar hos oss som organisation. Och det kan ni läsa mer om på vår hemsida, men vi jobbar väldigt förebyggande och många gånger kanske vi också motar Olle i grind då. Det vill säga vi träffar alla de potentiella medlemmar som vill komma in till oss och går igenom vad vi kräver för att man ska kunna vara medlem. Och då är det faktiskt många som inte sen lämnar in en ansökan till oss. Så på det sättet motar vi en del. Men vi jobbar ju också under tiden som man är medlem hos oss med att då se till att våra medlemmar upprätthåller de uppförandekoder som vi har. Och vi jobbar till exempel också med ett oberoende etikråd hos oss som står egentligen fritt från Vårdföretagarna, men där vi också kan diskutera en del etiska dilemman. Och vi kan också få råd, både förbundsdirektören hos oss och den styrelse vi har då vid olika typer av dilemman som vi ställs inför som förening för våra medlemsföretag. Vi ingår också i en överenskommelse mot mutor och korruption. Och där bidrar vi med vår kompetens och det perspektiv som våra företag faktiskt ser som verkar i de här områdena.
Jag vill påminna om faktiskt att Brå i sin rapport här för ett tag sedan, de visade ju också att det vanligaste tipset och klagomålet kommer ju från konkurrenter till de så att säga oseriösa företagen som föranleder då undersökningar av vissa företag i kommuner till exempel då. Och vi har ju även liksom samverkan och återkommande samtal med till exempel Brå och andra relevanta myndigheter också. Och jag vill också säga att det händer med viss regelbundenhet tyvärr att vi också utesluter medlemmar från oss på vårdföretagarna. Så det är en del av de saker som vi kan göra för att hålla liksom branschen hel och ren. Sen ska jag också påminna om att det råder ju tillståndsplikt inom vården och omsorgen sedan många år tillbaka. Och det gör ju faktiskt att den här tillståndsplikten gäller ju också då privata utförare, inte den vård och omsorg som utförs av kommuner eller regioner. Och det har ju också bidragit till, tycker både våra medlemsföretag men också Inspektionen för vård och omsorg som är tillsynsmyndighet här, till att vi har fått liksom, ja, bort en del av de aktörer som har funnits som inte har haft rent mjöl i påsen, om jag uttrycker mig lite slarvigt. Och just nu så förs det ju fram liksom kanske då ökade krav, och det är klart att hör man både Kristina och Sara efter varandra så ser man att mer behöver ju göras, och så är det, och vi behöver den typen av samverkan. Men det är också bra kanske att utvärdera de verktyg som finns idag, fungerar de på rätt sätt och vad mer kan vi göra för de verktygen. Så det är någonting som jag också kommer ta upp lite mer senare. Mm. Men jag stannar där för nu. Tack så jättemycket, Sabina. Bra att få ditt perspektiv på de här frågorna också. Och jätteviktigt såklart att vi som vill samma sak, oavsett vilken sida och bord vi sitter på, jobbar tillsammans i de här frågorna. Då Åsa Edman, chefsjurist på Anda. Du har ju jobbat många, många år med frågor som rör offentlig upphandling och regelverk runt om det. Men varför är det här en viktig fråga för oss, får jag väl säga då? Och hur ser du att vi behöver jobba? Och ja, vad har du själv för reflektioner? Ja, det är ju eller jag kan börja lite kort. Alla kanske inte 100% känner till vad Adda gör och så, av vår ganska stora publik här idag. Vi hjälper ju kommuner, regioner och även statliga myndigheter med offentlig upphandling. Framförallt, eller kanske mest kända ska jag säga, är väl för att vi gör stora nationella ramavtal för kommuner och regioner och deras bolag. Men vi har ju också annan verksamhet som stöttar i de enskilda kommunerna och regionernas och myndigheternas upphandlingar. Jag tror att vi kan göra ganska mycket. Vår inköpscentral upphandlar ju stora nationella ramavtal inom sociala området, HVB-hem, konsulentstöd, verksamhet och stödboenden. Det är stora summor som omsätts på de avtalen. Och vi försöker jobba aktivt med att inte få in de här oseriösa företagen överhuvudtaget i avtalen, så att våra avropande kommuner inte ska behöva fundera över eller hamna i kontakt med dem. I det arbetet så har vi bland annat jobbat med, tittar på IVOs tillsyns- och tillståndsbeslut och försöker hantera det på ett sätt som gör att vi kan utesluta de leverantörer som inte visar sig seriösa för att de har fått sådana beslut emot sig. Men vi jobbar också ganska eller mycket intensivt med att följa upp våra avtal. Och det är ju också en förstås viktig del i att det här ska för att tillhandahålla så bra utförare som möjligt till kommunerna som då använder sig av de här tjänsterna. Men precis som du, Eva-Lotta, så kändes det som att man stannade mitt i steget när man hörde Anders Thornberg uttala att välfärdsbrottsligheten uppgår till högre belopp än vad droghandeln gör. Och då tänkte jag, vet vi om det här, vi upphandlar Sverige? För även om upphandling inte är alla välfärdsbrott begås inom upphandling, så ju genom att man följer pengaspåret, så konstaterar man ju att det är väldigt, väldigt stora pengar som omsätts i våra avtal på det här området. Och det tänker jag, det är jätteviktigt att genom ett sånt här bara starta med att öka
öka uppmärksamheten kring välfärdsbrottsligheten i den offentliga upphandlingen, men också bidra till att tydliggöra vad vi faktiskt kan göra som upphandlare för att de här aktörerna inte ska finnas med i våra avtal. Jag tror också att vi måste tydliggöra behovet av ytterligare samverkan och samarbete med de andra myndigheter som finns på det här området som beslutar och finns för att liksom agera mot den här typen av aktörer i olika sammanhang. De besluten kanske vi kan använda på ett bättre sätt i våra upphandlingar för att till exempel då utesluta sådana aktörer. Men det är också en fråga om vad är det vi orkar med, vi som upphandlar. Adda är en stor aktör. Vi har satsat mycket på det här. Hos oss är upphandling kärnverksamhet. Det är ju inte det hos alla kommuner, regioner och statliga myndigheter. Det får inte vara för administrativt betungande heller, utan vi måste hitta system så att vi orkar att hantera den här frågan som är så otroligt viktig för Sverige, som alla tre föregående talare har lyft. Tack så mycket, Åsa. Ja, det här är jätteangeläget. Jag tänkte lämna över till dig igen, Sara. Jag hängde upp mig på några begrepp som du använde. Inte hängde upp med mig, jag liksom hajade till. Och för oss som har jobbat länge liksom med offentliga affärer och så vidare, så pratade du om alibikontroller. Det gjorde lite ont i mig, där du säger att det är liksom väldigt så där, ja, man gör det lite mer slentrian och rutinmässigt. Och jag undrar egentligen, vad är det för information? Var kan vi hitta information som är relevant så att vi inte ens släpper in de här aktörerna när vi konkurrensutsätter de här affärerna? Hur hittar vi informationen och vad är det vi ska leta efter? Det här är ju, som du säger, det är otroligt finurligt och kreativt hur de gör sina setuper för att komma undan. Men behöver vi vara liksom experter som du för att kunna hitta detta i våra upphandlingar? Kan du säga någonting om? Alltså jag vill inte säga, det viktiga är att man gör några kontroller. Alltså i alla fall att titta på de här sakerna. Det gör i alla fall svårare att begå brott. Mm. Och man tar bort liksom bottenskrapet. Men den avancerade brottsligheten kommer man inte åt på det här sättet. Och viss av den här brottsligheten kommer ju inte ens vi åt. Nej. Så det är, man får inte vara för hård mot sig själv. Det här är, svårt att komma åt det här. Mm. Därför vi behöver jobba tillsammans. Men jag tycker när det gäller arbetslivskriminalitet, då rekommenderar vi att man gör kapacitetsberäkningar. Att man tittar på omsättningen, tittar på arbetsgivaravgifter, tittar på vad man har för deklarerat till Skatteverket, vad man har deklarerat för arbetsgivaravgifter, och sen räkna ut, är det så rimligt att man får den här lönen som man har? Och också titta på olika källor. Uppger man olika uppgifter i olika källor, jämför vad som står med i årsredovisningen med andra källor. Titta på vad man är verksam i för andra branscher. Titta på vad man är verksam i för andra bolag. Historiska bolagsengagemang. Som vi sa, det är ganska lätt att man först har en snygg fasad i början. När man startar ett bolag, då ser allt bra ut. Men sen man har drivit i några år, så kan det vara så att man börjar missköta sig. Och har man gjort det tidigare i andra bolag, så ökar risken för att man kommer göra det här också. Eller om det är osannolika företrädare för ett bolag. Är det osannolikt att de personer som sitter i styrelsen för det här bolaget faktiskt ska bedriva just den här verksamheten? Mm. Lite rimlighetskontroller för att faktiskt kunna göra fördjupade kontroller. Mm. Ja, det kräver ju en viss kompetens också. Liksom viss förståelse för, precis som att lyssna på dig några gånger och förstå vad är det man ska leta efter och titta efter. Och det är inte alltid någon som sitter och gör de här kontrollerna i en enskild upphandling sitter på den kompetensen, såklart. Men var finns det någonting du skulle kunna tipsa om när det gäller källor till information för att kunna upptäcka om jag ska kontrollera inom en viss bransch? Alltså, vilken information lämnar ni ut till exempel från er myndighet kring företag? Ja, vi har ju väldigt lite information om företag. Vi, som jag sa, det är 17% av alla brotten som faktiskt leder till ett åtal. Så jag skulle säga att det är en ganska dålig källa, tyvärr. Men såklart, alla våra
Vi har ju offentliga handlingar, men där titta på domar skulle jag säga. Mm. Vi gör ut domar. Det finns ju tjänster där man kan titta på om man har till exempel förekommer i juridiska sammanhang. Man kan också höra av sig om det finns någon tillsynsmyndighet. När det gäller mycket vård och omsorg så är det ju Inspektionen för vård och omsorg. Men det gäller inte all välfärdsverksamhet, såklart. Nu till exempel har vi skyddade boenden, är inte tillståndspliktig. Men att kolla, vad har man varit verksam i? Begär referenser. Vad har man bedrivit verksamhet i någon annan kommun eller någon annan region? Ring och fråga. Begär in referenser. Och har man, kolla vad man har gjort tidigare och hur man har skött de uppdragen. Och har man inte haft något uppdrag sedan tidigare, då kanske man ska vara extra vaksam då. För antagligen så är man en helt rookie eller så ljuger man. men information hos andra offentliga aktörer tycker jag är väldigt bra. Ja. Tack så jättemycket. Kristina, vad skulle du vilja att vi som jobbar mer med den här konkurrensutsättningssituationen, vi som jobbar med upphandlingsfrågor, att vi tänker till lite extra kring? Eller du pratade också om det som jag tror också är en utmaning, att kompetens behöver vi för att kunna upptäcka detta. Vad ser du att vi behöver göra tillsammans här? Alltså jag tror att det handlar jättemycket om att inse att man behöver kontrollera fortfarande. Kanske inte för just ADDA, eller alltså om man har det här som en enda uppdrag, då är det en hel. Men vi generellt pratar om kommunal verksamhet eller i regioner och så vidare. Det blir bättre och man har ju, lägger ju liksom större resurser och så vidare. Men jag tror fortfarande mycket handlar om att vi är i en tillitsbaserad verksamhetsbild. Där de här kontrollfunktionerna, de har inte hängt med. Och det handlar både om en organisationskultur och det handlar om en lagstiftningsfråga. Vi har lagstiftning och en inställning som passar ihop med en samhällsbild som är gammal nu. Och det liksom gäller att förstå det. Vi behöver lägga tid på att kontrollera. Och jag vet, just när man pratar om kommuner, och nu är det ju lite på slidigt område här, så pratar vi jättemycket om digitalisering och effektivisering och snabba på processerna och sådär. Men det är ju inte optimalt alltid i förhållande till just kontrollfunktioner. Och det gäller att hitta balans här. Jag tror att det är den absolut viktigaste frågan. Alltså, om vi bortser från just bara den här kulturinställningen och liksom frågorna om stöd i förhållande till kontroll och så vidare. Så att förstå att man måste kontrollera. Och det får inte bara vara det som Sara pratade om. Lite så här, ja vi kollar här. Eller ingen här har hört talas om dem. Så att det här är okej liksom. Och nu generaliserar jag. Jag vet att det pågår jättemycket. Liksom, mycket, mycket mer av avancerade kontroller. Men jag vill också gärna slå ett slag för att man ska ta hjälp. ADDA upphandlar ju jättebra funktioner som man kan få hjälp av i kommuner och regioner. Om man inte själv har resurser, för vi har ju också olika storlekar på våra kommuner och våra regioner och olika möjligheter att avsätta resurser. Så att det jag kan inte nog understryka vikten av att det här tillitsbaserade måste kompletteras, helst övergå lite till kontroll, men kompletteras åtminstone av kontroll. Det är superviktigt. Och det behöver inte bli en politisk fråga, för det är ju många politiskt styrda organisationer vi pratar om. Men det behöver inte handla om politik. För man kan ha en politiskt underlag för ny lagstiftning så att säga, som också innehåller kontrollmoment. Att vi vill ha stor valfrihet eller inte ha det betyder ju inte att man inte behöver också kontrollera eller ska kontrollera och så vidare. Så att jag menar det, jag ser inte att det är ett problem. Det handlar mer om att förstå att vi också måste. Varje ny lagstiftning måste kontrolleras mot hur kan man missbruka den? Och då tänker jag att de här coronastöden är så otroligt bra exempel på det. De hann ju inte mer än komma till förrän de började missbrukas. Och det visar ju att vi är inte riktigt där på samhällsnivå. Liksom. Förståelsen är inte riktigt tillräckligt stor. Och det är olyckligt för att jag skulle kunna prata i oändlighet om hur viktigt det är att prata. Men jag ska bara säga att en superviktig sak i det här är ju ändå att vi pratar ju om tillit till välfärdssystemet. Och att man upplever att vi inte gör någonting, det är ju ett otroligt problem för den här tilliten. Och i förlängningen kommer det handla om att vi måste se över den här balansen mellan personlig integritet och möjlighet att kontrollera.
Och då måste man ta hänsyn till den tillitsförlust som det innebär att man inte tror att det kontrolleras. Mm. Det tror jag är jätteviktigt. Jag tror att det är det som är liksom framgångsfaktorn i de här frågorna på det stora. Det är en intressant fråga som du lyfter upp här, därför att tillit bygger också på den information vi som medborgare får ta del av, och det görs väldigt mycket och upptäcks en hel del. Jag tänkte på det du sa, Sabina, att ni blir ju också, jag skulle kunna tänka mig att ni har uteslutit en del medlemmar som har visat sig inte vara seriösa eller leva upp till de ganska hårda etiska riktlinjer som man måste leva upp till om man ska vara medlem hos er. Hur mycket ska vi jobba med att kommunicera när vi faktiskt upptäcker välfärdsbrottsligheten för att tala om att vi är på den här frågan? Det är liksom, hur tänker du kring det, Sabina? Och hur kommunicerar ni när ni utesluter till exempel medlemmar? För det kan ju också vara ett viktigt signalvärde. Precis, nej, men det delar jag helt. Och jag tycker att mycket av de resonemang som förts upp här liksom, där man kan dela information mellan myndigheter eller olika organisationer är otroligt viktig. Så även vi meddelar ju oss om vi utesluter medlemmar som vi... Nu ska man ju understryka att vi har ju inga polisiära funktioner och vi kan heller inte granska kvalitet så som IVO gör. Men vi har ju ändå en uppställda regler för vad våra medlemsföretag måste leva upp till. Gör man inte det och vi förstår, vilket en del av er har pratat om, att det finns personer kan man säga som rör sig i de här systemen och återkommer flera gånger. En organisation som vår kan ju efterhand också förstå och se den typen av rörelser. Och där försöker vi dela med oss i de samverkans eller de samarbeten som vi har med andra myndigheter till exempel om vad vi ser. Men jag skulle också vilja gå tillbaka till det som precis har diskuterat. Vad kan man som upphandlande myndighet tänka på då när det gäller liksom hur man riggar de här systemen eller gör sina upphandlingar? Och då tänker jag att en viktig del som inte har varit uppe här, det är ju att faktiskt ha dialog också med företag inför upphandlingar. Därför att det är många stora aktörer som är väldigt seriösa. Det finns också väldigt många små som är seriösa och som också lider av den här osunda konkurrensen som man får ifrån de här oseriösa företagen som är otroligt svårt att klara sig. Där har man både tips, man har erfarenhet, man har varit verksam i flera kommuner tidigare, haft både seriösa och oseriösa konkurrenter. Så det tycker jag ändå är ett medskick till landets kommuner och regioner, att ha den här dialogen som man faktiskt har möjlighet till innan man riggar sitt upphandlingssystem. Vad ska vi tänka på? Hur rör det sig ut i landet just nu? Därför den överblicken har många av våra medlemsföretag. Det är det ena. Sen tycker jag också att man ska påminna om att det också krävs långsiktigt hållbara ersättningar i de här systemen. Det är också någonting som Brå har pekat på, det är någonting som våra medlemsföretag lyfter och återkommer till. Är inte uppdraget matchat med rätt ersättning, då får man som seriös aktör, till exempel med kollektivavtal eller ambitioner för sin verksamhet, otroligt svårt att genomföra uppdraget. Och det är också där man som kommun ibland då öppnar för oseriösa aktörer som vet hur man ska runda de här hörnen och faktiskt gå runt och till och med göra en vinst på de ersättningar som är då för låga. Så det är väl ett annat medskick också, att försöka se hur matchar vi då uppdraget med en bra och långsiktigt hållbar ersättning. Och det sista jag också vill säga är att följa upp verksamheterna. Sen ska vi släppa in några fler frågor. Följ upp vill jag bara säga. Det har ju kommit upp här tidigare, det ser vi också. Gör det. Vi har fått in frågor ifrån er i publiken och vi måste ju ge några en chans att få svar på dem. Så Lina, vad skulle du vilja lyfta upp för fråga här? Jo, men vi har fått många spännande frågor faktiskt. Det är först någon som vill tacka dig, Sara, för att du lyfter denna fråga och att man kan använda det som argument då i sin organisation för att satsa på de här frågorna. Så att det är lite kul. En fråga är ju då liksom, hur djuplodat kan man gå ner och grotta i ekonomiska förhållanden hos till exempel en leverantör? Och vad går gränsen egentligen för vilket ansvar och undersökningsplikt man har? Och vad är en brottsutredning snarare? Ja, det beror ju lite... Ska jag svara på det? Ja, gör det. Jo, men det är klart. Ni får gärna titta på den här vägledningen. Där är det ju det, och den är utformad utifrån mycket offentliga aktörer. Alltså vad en kommun till exempel har möjlighet att hämta in. Det skiljer sig åt vad ett privat företag har möjlighet att hämta in i vissa avseenden. Och vad till exempel en kommun har möjlighet att hämta in. Det vi kan göra som ni inte kan göra, det är ju till exempel om det är allvarlig brottslighet, använda oss av hemliga tvångsmedel, avlyssning, läsa kommunikation, hämta in bankkonton och så vidare.
bokföringsmaterial. Nu vet jag att viss region Stockholm ställer ju som krav att de ska kunna få ta del av bokföringsmaterial för att kunna man ska få vara verksam i region Stockholm. Så till viss del är det lagligt. Vi får hantera vissa saker som ni inte får. Men jag skulle säga att den här gränsen är, den utrymmet för er är betydligt vidare än vad ni tror och kan. Och man kan tänka lite kreativt. Det kanske är så att den man upphandlar själv kan komma in med vissa uppgifter som man ser att man behöver ta in. Det är nog snarare resurserna och kreativiteten som sätter den stora, stora gränsen. Mm. Och jag bara lägga till en kort där också. Gör det, Kristina. Jag vill bara slå ett slag för att vi har lagt ut på SKRs webb ett lärande exempel som är ett sätt som SKR använder för att dela information och dela erfarenheter kring hur man kan kontrollera leverantörer och underleverantörer som man gör, och hur man gör i Helsingborg. Där kan man ju, det är inte detaljerat i den nivån, men det kan ändå ge en vägledning om hur man kan göra och vad man kan få för resultat av det. Ja, det finns jättebra information också kan jag säga på SKRs hemsida om det här. Så att, ja, bra tips, tack. Lina, vi hinner med en fråga till. Vi har några minuter kvar. Den är faktiskt ställd till Åsa då. Vad gör Adda rent konkret för att hantera de här frågorna? Och att det finns en svårighet också att komma långt ner i leverantörskedjan. Hur kan man göra för att kontrollera underleverantörer? Oh, ja, det är ju en ganska avancerad fråga. Det beror ju på, vi kontrollerar ju lite olika. Vi har ju, kan jag säga så här, ut mot er kommuner och regioner så har vi ju avtal för uppföljningstjänster. Både i specifikt inom socialtjänsten. Men också när det gäller att följa upp miljö och sociala krav. För det är ju inte bara att man liksom drar, försöker skansa åt sig pengar. Utan det finns ju olika sätt att skansa åt sig pengar. Att till exempel inte uppfylla miljö och sociala krav för att då slippa de kostnader som är förenade med det. Men vi har även uppföljningsavtal för ekonomisk kontroll. Och också såklart det här att man följer upp olika typer av uteslutningsgrunder. Det har vi nationella ramavtal som alla kommuner och regioner och bolag i princip kan använda sig av och avropa de här tjänsterna. Det vi gör själva i våra egna avtal, det är ju att vi gör just det här. Vi har ju regelbunden uppföljning av våra nationella avtal. Jag skulle också nämna att vi faktiskt har ett samarbete på gång med Sara Perssons myndighet, Ekobrottsmyndigheten, specifikt inom ett visst område, då konsulentstöd familjehemsverksamhet, där jag anar att det finns misstankar om oegentligheter också. Men i övrigt så jobbar vi ju med uteslutningsgrunden, men jag skulle inte säga att vi är 100% där, utan jag efterlyser ett större samarbete med fler myndigheter omkring vad det finns för bevis och beslut och så vidare som vi kan använda oss av för att utesluta de som faktiskt begår allvarliga fel i yrkesutövningen. Och det finns ju de möjligheterna i upphandlingslagstiftningen, så låt oss använda oss av det. Men det här måste ju, även för en ganska stor upphandlande myndighet som Adda, det måste kunna vara lite mindre administrativt betungande än vad vi har sett när vi har jobbat till exempel mot IVO. Och jag tänker också för Sveriges genomsnittliga kommun som har en upphandlare, så behöver det här vara oerhört mycket enklare tillgång till de här uppgifterna. Men vi ska ha fokus på de här frågorna och vi kommer att återkomma i dem. Ja, och det får nästan bli vårt slutord idag. Jag tror, och jag kan nästan utlova, att vi kommer återkomma med fler seminarium på temat om välfärdsbrottslighet. Det finns väldigt mycket frågor som är obesvarade idag. Det är många som deltog på det här seminariet, så att jag tror att vi kommer kunna ha ett uppföljningsseminarium på samma tema där vi kanske går in lite mer i detalj på praktiska tips och tricks på hur man kan faktiskt göra när man ska starta en upphandling, vad man behöver ta hand om då och hur vi kan öka och effektivisera kontrollen för att komma åt den här välfärdsbrottsligheten som vi alla ser hotar både tillit och demokrati och urholkar i vissa avseenden ekonomin för välfärden också. Så stort tack till Sara, till Kristina och till Sabina och till dig Åsa
för att ni deltog. Stort tack till allt engagemang och alla frågor. Svara gärna på vår utvärdering, och är ni intresserade av ett uppföljande seminarium på det här temat, så skriv gärna det också i fritextsvar. Stort tack för att ni var med och lyssnade. Tack till er alla.